Så har vi vårt lilla main event. Som förmodligen alla har väntat på. Ja, det är Mats. Ja, då har vi alltså Helsingborgs egna Mats Nilsson på linjen. Välkommen Mats, hur är läget? Tack Abba, tack ska ni ha, tack. Vad står det till och så? Det är bra tack, precis fått lite mat i magen och sitter och lugnar ut soffan här hemma bara med tjejen. Så det är så varmt. Grymt. Vad höll du på för några minuter sedan då? Vi försökte febrilt för att få tag i dig. Ingen, jag vet faktiskt inte. Jag är kanske inte jättebekväm just med Skype. Har man kanske inte använt det så mycket. Jag försökte ändå vara så tillgänglig det bara gick. Men det skedde sig inte. Ja, ingen fara, ingen fara. Du är här i alla fall. Nyss skrivit kontrakt med Cage Warriors. Hur känns det? Det känns ju jättebra såklart och glädjande. Stor organisation och känns proffsiga och ordentliga killar. Och nu vet jag liksom, nu har jag 3 matcher under 12 månaders period. Och det är en trygghet också, jag vet att det verkligen blir av. Absolut. Hur ser kontraktet ut då? Du kan inte gå matcher i andra organisationer då under den perioden? Nej, inte under avtalsperioden. Och den börjar från och med första matchen. Okej, och den är ungefär... Den är inte schemalagd än eftersom jag får fullgöra de uppdragen jag hade skrivit sen innan. Alltså nu i Schweiz och sen The Zone, va? Så att efter det så får vi ta en diskussion om jag ska gå igen. Okej, så om vi säger att Joe Silva ringer och säger att någon av middleweights har blivit skadade på UFC Sweden. Så har vi en tillgänglig alltså. Då har vi en klausul som tillåter mig att fightas även om jag hade börjat med Cage Warriors kontrakt, ja. Aha, okej. Okay. Det är så bra. Jag alltså blev erbjuden kontrakt med SUFFA och det innefattar ju både UFC och Strikeforce. Så får jag lov att gå till det helt enkelt. Men då ska jag bli sen släppt ifrån SUFFA så ska jag följa mitt kontrakt i Cage Warriors. Okej. Okay. Men då fan, det låter som en vettig deal, eller? Absolut, alltså det är kanon för mig och det visar också på en ödmjukhet från Cage Warriors. Så att nej, det känns bara bra. De gör väl lite av en storsatsning där va? Ja, Cage Warriors, precis. Och det har väl att göra med att det är ett nytt ägandeskap sen en tid tillbaka. Jag är inte jätte insatt i det, men det visar sig att någon snubbe som videointervjuar mig. Så jag frågar lite plunt det här, men vem är du liksom? Vad har du att göra med Cage Warriors? I own it. Ja. Ja, men då ber jag om ursäkt. Det visste inte jag om. Så att det är ett nytt management eller ett nytt ägande. Va? Och de verkar väldigt angelägna om att göra någonting större av det än vad det kanske har varit innan. Ja, men det låter nice. Jag tänkte, du var ju här, eller du har ju tagit ett par vänner ner till Thailand också. Som jag förstått. Mm. Och tränat lite och gick även matcher där du bytte namn ett par gånger. Du blev Muay Thai World Champion också där en sväng. Känns jävligt bra alltså. Ja, jag blev fantastiskt obesegrad som professionell thai-boxare. Jag vill lägga till meritlistan. Ja, nej, men det är William Nilsson och Matt Nilsson han blev. Lite gott ibland, men sammantaget ändå, även om matchen var... kanske i det närmaste ett skämt, så var det var ändå en nytta erfarenhet och testa. Vad var det med matchen då som gjorde att... Nej, men det var ju... Alltså det var ju ett lingon jag fick möta ju. Och det... Jaha, okej. Okay. Alltså det var en jättedålig matchning som förmodligen kom till på arenan. Att, ja, men nu har vi en kille som är över. Ja, men då kör ni två liksom. Okej. Så att det blev ingenting alls av matchningen. Men jag fick ändå vara nervös och orolig och rädd lite innan eftersom jag inte visste vem jag skulle möta. Så sett var det en vinst. Mm. Hur kände du då? Kände du alltså att du kunde ta med dig in i buren sen där mot Tommy Spear? Ja, alltså det tror jag. Den viktiga lärdomen det var ju just att... alltså vet man inte vem man ska möta, då måste man våga tro på sitt eget istället för att titta på vad någon annan är lite dålig på. Och det kan jag väl ändå känna att jag hade med mig in i buren mot Spear. Han har sin brottning liksom, men den behöver jag inte sitta och titta på i timmar på videobandet. Utan jag kör på det som jag är bra på, så försöker jag reda ut det. Och det var jävligt imponerande tycker jag i alla fall. Alltså, att, för nu mötte du ändå en liksom, klassisk amerikansk brottare liksom.
mycket av det man kan möta i SUFFA och sådär. Och då hade du inga problem alls i princip när det gällde det. Nej, alltså jag redde ut det bra och det, vad ska man säga egentligen, det var ju planen, alltså det var ju väntat att hamna på rygg och det gjorde jag ganska tidigt i första, men sen så hade vi lagt en plan att bara vara så aktiv, för han vill ju ligga och grinda ner den liksom. Ja. Men hela tiden rörelse och jobba och får du läge sparka bort och sen lyckades vi komma över och det var del två av planen, att ligga där och hålla honom ner och låta honom bli trött av att ligga under, för det är han ganska ovan vid, Tommy. Mm. Du fick upp ett triangelförsök där ganska snabbt och då kändes, om jag inte kommer ihåg helt fel, och då kändes det att man fick väldigt mycket respekt också för ditt liksom ditt bottom game så att säga, alltså när du hamnade under, att du var attackerade direkt liksom. Ja, jag tror faktiskt att det var en av nycklarna som gjorde att han blev lite avvaktande och började försvara istället när vi kom ner för att gå på offensiven. Exakt, och då vände du på det va? Och sen i andra så tog du ner honom helt själv, var inte så? Ja, precis. Jag sparkade ner honom först och hängde lite på honom tills domaren tyckte det blev tråkigt, och det kan jag väl hålla med om att det var också. Så fick vi gå upp igen och så klappade han faktiskt till mig där, så jag tänkte att jag får brotta ner honom. Och så tog jag ner honom. Ja. Men då var han lite trött också. Och sen skrattade du på mount. Ja, och det har ju aldrig hänt innan, ja. Jag blev lite jag helt plötsligt satt jag där med så jävla många alternativ. Jag kan släppa och slå, jag kan hoppa ut till sidan och strypa. Vad ska man göra liksom? Vilka ilandsproblem du besitter. Ja, det var helt sjukt. Ja. Men så hörde jag väl ringhörnan skrika att det inte var så mycket tid kvar. Så tänkte jag kramar vad jag har och så får jag lösa mjölksyran i rundvilan om det blir så. Men klappen kommer ju, det är alltid tacksamt. Kände du att den satt tillräckligt eller blev du lite förvånad när han klappade? Alltså, lite överraskad, men alltså jag har varit ordentlig och gjort mina curls i gymmet och då sitter sånt, grabbar. Så enkelt är det. Det är bara in och curla i gymmet så sitter de. Lite skämt och lite allvar. Så jag kände väl att jag hade bra nyp i den, men alltså från mount, det är svårt. Men det gick ju, och han var nog lite trött också. Det tror jag talar för mig. Men riktigt snygg måste jag säga, alltså, du har ju din judobakgrund och den kommer ju självklart hjälpa liksom. Även om det skulle vara så att du tar klivet in i SUFFA liksom, när du möter så här bra brottare. Men den nedtagningen som du gör där du hamnar direkt i side control, den var ju riktigt snygg alltså. Ja, och det är också en sån grej. Ja, hur fan gick detta till? Eller plötsligt stod jag här ryggen på den här stora brottaren. Och då bör man också tänka sig att kasta honom, men så var det lättast att välta ner. Och det var ju smidigt för sidan också. Så att, ja. Helt plötsligt är man, då blir man nästan själv lite förvånad. Jag blir det. Ja, jag förstår. Vi har en tittarfråga faktiskt, eller en lyssnarfråga. Hur mycket du kattar inför? Jag tar ungefär 8 kilo skulle jag tro. Jag kan väl gå omkring på 91-92 och så är det 1-84, så det blir en 7-8 kilo, någonting sånt. Okej, okay, så hur tung ungefär är du när du kliver upp i buren då? Då har jag i alla fall 90 pannor på mig. Kanske 91 om jag börjat på 92, men 90 väger jag i alla fall. Okej, okay. Nice. Och det är väl det jag känner funkar hyfsat. Nu är det ganska många tidigare mellanviktskollegor som har droppat ner till weltervikt. Jag tänker på Bruno och Noe Assan gjort också och... Kampman, som ni sagt har suttit och diskuterat här lite innan, han gjorde ju också droppen från mellanvikt till weltervikt, och jag vet inte, alltså det känns besvärligt det där. Ja, men alltså, ligger du på 90 kilo, då är det ändå en ganska stor middleweight, alltså, då är det inte så att du är mycket lättare än även de största liksom. Nej, det är man, men ser man på Tommy nu som jag mötte, han, när han gick i UFC så var han ju, då gick han ju weltervikt, ja. Och han, alltså han kändes stabbig, så jag har sett bilder där över honom, eller han ligger på mig eller jag på honom, han ser ju köttig ut alltså. Ja. Och då kan man ju tänka sig att han är weltervikt, men jag har inte övervägt weltervikt någonting mer än att det är jävligt mycket vikt och att det känns jobbigt, så jag lutar snarare från den än till den, om man ska säga. Tack. Hur mycket kontakt har du haft med SUFFA i övrigt? Jag menar, det här med UFC Sweden och sådär, det var ju i alla fall, det finns ju argument för att du skulle vara en av de svenskarna som fick chansen där. Ja, och där hade vi ju en kontakt liksom. Jag tror, ja det vet jag, det var ingenting man var unik med. Då försökte väl alla sticka ut hakan och säga att
till mig, titta på mig och Silva. Men han, han måste göra det. Då valde han bort mig i processen helt enkelt. Sa att han ville ha några vinster till. Keep him winning, sa han till manager. Och då är det det som gäller liksom. Det är bara att rätta in sig och lyssna på det. Han har ju sina... Han gör ju sina val efter sina kriterier och exakt vilka de är, det tror jag ingen vet riktigt. Det är nog många, folk missar nog det. Alltså det är många parametrar, det är möjlighet att marknadsföra och vad man har för följe kanske. Alltså jag tror det är mycket, mycket mer än bara vad det står i vinst- och förlustkolumnen hos fighters. Du känner ingen press så att du måste in i UFC så fort som möjligt, eller? Nej, det tycker jag inte. Jag helst av allt vill jag ha en stabil arbetsgivare liksom, som ger mig en skälig lön så att jag verkligen kan göra detta och inte behöva flänga runt på teamjobb och så här. Men om det kommer, hade det kommit nu i april eller om det kommer nästa år eller, alltså UFC försvinner inte och det tänkte inte jag göra. Jag tror Globen står kvar också. och ser man liksom på hur snabbt de sålde ut nu, blir det nu ett lyckat evenemang att vi genomför det väl liksom och publiken är okej, så tror jag att det finns alla möjligheter att UFC kommer tillbaka till Sverige och ganska snart dessutom. Mm. Ja, det sålde ut riktigt snabbt där. Det var förvånande och väldigt positivt. Alltså att det fanns sånt som... Ja, det var väl kanske inte alla som trodde att det skulle säljas ut så snabbt i alla fall. Nej, precis. Jag menar, det är... Till syvende och sist så bröderna Fertitta, de vill tjäna pengar, va? Och det är enkelt om de säger att det säljer ut direkt. Det är bara att sätta upp ett nytt card i Sverige så snabbt som möjligt. Ska du ut dit och kolla eller? Nej, det har jag faktiskt inte. Jag var ju mest bitter när biljetterna släpptes. Så nu har man ju hunnit smälta det och titta på det på ett annat sätt och sådär. Och nu är det liksom inga biljetter kvar. Så nu är du bitter istället för att du inte fick biljetter eller? Nej, det får jag kanske säga lite. Men nej, det är väl ingen som stör mig sådär jättemycket. Jag har faktiskt att kollat UFC live en gång i Manchester, så att nu missar man det historiska med Sverige för första gången, men tänkte det är kul att vara där om man får vara med liksom i buren, så det är bättre att ha den målsättningen. Vad, Simon, du har fått in några tittarfrågor mer där, va? Ja, ska jag säga här, nu är det någon som inte riktigt har koll på vem vi pratar med, tror jag, som undrar om du skulle vilja möta Alexander Gustafsson igen. Jag vet inte vad menar det. Så vi tar en annan. Alltså jag mötte ju Gustafsson i shootfighting för många år sedan. Ja. Så det är kanske det refererar till. Men nej, alltså det har jag väl inget större behov av. Jag fick frågan ganska nyligen om jag ville möta den där finnen jag förlorade mot igen. Och alltså jag känner inte att jag behöver inte jaga mina förluster liksom för att komma vidare, utan alltså varje match är ett steg på vägen, och sen om det var vinst eller förlust då får man se till att göra det bästa av det och lära sig och gå vidare. Så jag känner aldrig så att det måste revanschera förluster, utan där finns en vinnare och en förlorare, och så är det idrott helt enkelt. Det är bara att lära sig från det och gå vidare. Ska vi se om vi har något mer här. Ruben undrar: om du blir erbjuden i kontrakt med UFC då, som vi säger, om de ringer imorgon, och du får välja din första motståndare då i middleweight, vem tar du då? Om jag får välja min första? Ja. Oj. Jag vet inte varför han skulle ringa och fråga det, men han gör det i alla fall. Nej, men det är ändå roligt, det är roligt att spekulera lite. Och jäklar, ja, alltså. Det beror lite på vad man, alltså på vad man tänker. Antingen så vill man ju möta något, alltså typ något Anderson Silva-aktigt. Eller så vill man ju ha någon liten språngbräda in till någon lite finare match kanske. Så ingen Hector Lombard välkomnande alltså? Vad sa du? Inget? Ja, vi snackade ju om Hector Lombard var ju på väg in nu, så du hade tackat nej mot honom eller? Alltså jag var ju utna på American Top Team där han är hemmahörande också ju. Och det är ju en... Alltså han, alltså det är en snäll och god människa, men ändå ond på något vis. Alltså han, riktigt, man märkte hur stämningen liksom skruvades upp. De där tisdag och torsdagar var det sparring och det var glatt och trevligt. Ja. Folk stod och lindade händerna och man smorde vaselin på varandra. Och så kom han in och då kunde man liksom höra knappt någon, för då visste man att nu kommer någon bäras ut härifrån. Jaha, är riktigt ensam alltså. Jag har hört om den också, att han är väldigt tuff. Ja, alltså,
Han är oerhört tuff i gymmet, men samtidigt en snäll och behaglig kille vid sidan om när han går ut ur den rollen, så att säga. Men riktigt elak i gymmet, så det jag kan inte riktigt väl ta honom som ett välkomnande, utan... lät som bad boy kom in där, men det är respekten i sparringen alltså som ligger i luften då. Ja, nej, alltså det... Nej. Han är tuff, Hector Lombard. Alltså, det är en svår... Men hur långt är det kommit? Alltså, de samtalen, vet ni det? Eller det var ryktet? Det är ju så att han snackar med Bellator går ut. Det är det. Okej, så det är när det går ut, ja. Ja, och det är väl ganska... Jag tror han har en match kvar eller något sånt. Jag vet inte. Okej. Okay. Men det är ju så att UFC har börjat dragit lite i honom i alla fall. Vad sa du, UFC? Har börjat dragit lite i honom i alla fall. Det förstår jag. Alltså, det... Han har ju en publikfriande stil också. Han är superexplosiv. Ja. Men nej, så han hade kanske skippat. Men och skulle man... Alltså, ser man nu matcherna som är... Court McGee, han mötte ju... Vad heter den snubben som har polis? Vad heter han? Philippo. Ja, just det. Precis. Och, alltså, där hade man kunnat gå in och ta vem som helst, känns det som. Mm. Det kunde ju varit en bra öppningsmatch. Eller sen man fått typ Chris Lieben. Hade varit roligt att möta, ja. Mm. Vad har hänt med honom? Han hade ju varit en pojk. Vad sa du? Har Chris Lieben gått under jord eller? Jag har inte hört något från honom sen dopnings... Eller vad var han tog? Han tog något för att gå ner snabbare i vikt eller hur var det? Nej, han hade smärtstillande. Alltså han hade tagit smärtstillande tabletter. Ja. Så det är därför han avstängde i ett år där. Okej. Okay. Ja, och det var kanske inte riktigt... Det var inte med tanke på hans... Hans liv utanför buren, jag tänkte att det var trevligt att möta honom, utan mer att han har inte någon form av ikonvärde i idrotten. Ja. Precis som Andersson Silva, det hade ju varit en, alltså det är en pojkdrömsidol. förlåt, kör. Nej, men alltså bara stå där och skita knäck i buren när han rullar med handlederna på andra sidan, det måste ju vara underbart. Ja, verkligen. Men hur långt känner du, för det är ändå liksom grapplingen som är din allra starkaste sida liksom. Hur långt tror du att den håller upp i UFC om du skulle till exempel möta någon som Damien? Ja, alltså det tror jag ju, alltså Maj, han är på en annan nivå liksom, det har jag absolut, ja. Räcker det till att inte trilla dit? Ja, det gör det nu kanske, men... Jag tror inte att jag hade legat på rygg och svept honom och hutat med trianglar direkt, utan sparka bort och kom ut bara. Ja, okej. Okay. Men har du någon sån här, om man, då behöver kanske inte bara tänka i UFC då, men om man tänker liksom din mardrömsmotståndare, eller vad man ska säga. Någon speciell stil som du vet att du skulle ha svårt mot. Är det en väldigt stark kickboxare då, eller vad tror du då är som... Ja, det får det väl nästan vara. Så jag skulle kunna tänka mig alltså lite så Chuck Liddell-stik. Hyfsad brottar, jävla släggor. Går inte framåt mer än nödvändigt, utan väntar på att man kommer in lite grann. Det hade nog varit besvärligt för mig, det tror jag. För även om de är duktiga kickboxare, kan man bara bjuda på en smäll i plöjtet. Kan man bara ta en sån så blir lite ivrig och springa mot den, och kan man brotta ner dem, ja. Chuck Liddell, han väntar liksom. Han väntar och så blir man lite frustrerad och så rusar man in och då proppar han till honom. Och kanske inte just Chuck Liddell, han har väl annat att göra nu, men den stilen tror jag skulle kunna ställa till det lite för mig faktiskt. Typ en Lyoto Machida eller något. Ja, Lyoto Machida är nog jobbig för vem som helst eftersom han är så avgärdig, eller John Jones också, men det är ortodox, det är ju svårt. Hur förbereder man sig för det liksom? Vi har en tittarfråga här, eller en lyssnarfråga, jag vet inte vad jag ska säga, men något av dem. En som kallar sig för Sapspot som frågar, du har många av dina vinster på submission. Vad är din favoritsubmission som du alltid drar på träningarna? Man kan väl börja så här, halsen är alltid bäst att gå på. Armar och sånt, folk kan spalla ur och ha sig halsen. Då somnar de. Det är definitivt på något vis. Så allt i halsen. Och jag tror nu jag måste säga Rear Naked. Tätt följd faktiskt av triangel underifrån. För det är rätt så skapligt på också, tycker jag. Mm, så Rear Naked. Har ju sett ut... Ah, okej. Okay. Ja. Ah,
Hur har det sett ut i dina matcher när det gäller grappling och sådär? Du har ju vunnit, du har ju ett par meriter där på grappling-sidan också. Jajamän. Hur har de vinsterna sett ut? Är det mycket på stopp eller är det poäng? Eller? Nej. Alltså där är det in och ta en poäng och så sen så stångas och backar liksom och lever på den stängen det går bra. För att det är skillnad på grapplas MMA och grapplas SV. För att ja, i MMA så har du slagen. Det är ett helt annat element liksom. Och då blir det lite mer luft och rörelse och utrymme också. Men i grapplingen så jag upplever att det blir tätare och det blir... ännu mer strategi just på golvet liksom, att har du en fördel så är det lite lättare att utnyttja den genom att vara lite så här halvaktiv bara. Så att det är inte så många avslut. Det är klart, får jag någonting så sa jag det, men jag skäms ju inte en sekund för att ta 2 poäng och sen kanske få en varning och vinna på det liksom. Det skäms jag inte för. Nej, okej, okay. Så då, du känner att då kan man, då gör det inte hela världen om man bara ligger och håller efter. Nej, alltså jag vill ju vinna liksom, och då är det ett regelverk och då får man känna till det, så jobbar jag utifrån det. Och nej, en enpoängsseger är en seger det också, det är för fan. Ja, speciellt om man vinner VM. Vad sa du? Speciellt om det är ett VM-guld som står på spel då. Ja, visst, du har ju inga betänkligheter alls, utan då är det min hand som ska höjas i slutet. Ja, precis. Jag vet inte, Axel, hade vi någon mer tittarfråga någonstans? Vi har en Ruben69 som är aktiv med frågor. Han undrar vad det var för favoritmusik slash låt. Vi kan ju slänga med vad du har för walkout-låt med. Okej, okay, alltså walkout-låt har ju valt lite olika beroende på vem jag möter. Och du har ju världens bästa walkout-låtar framförallt. Vad sa du? Den senaste walkout-låten var ju genialisk. Det var ju fantastiskt, och det är ju roligt liksom, för detta är någonting jag gör för att det är kul. Så att walkout-låten, det är egentligen mycket på mitt eget höga nöje. Det är ju ingen i Libanon som förstår vad Carola sjunger. Och det är inte Tommy och hans ringhörna heller, men jag tyckte det var jävligt roligt, och det kan räcka faktiskt. Känner du så här förberedelser och sånt? Gör du samma grejer hela tiden? Måste du göra vissa saker för att komma i rytm och så? Ja, jag har liksom en given rutin som jag gör varje gång. Och det är ju för att tygla nervositeten framförallt liksom, att man sätter igång alla system och det är ganska enkelt. Det hoppar rep i 5 minuter och sen så har en liten ledmjukning i 5 minuter ungefär. För då vet jag, när de 10 minuterna jag gjorde, då har hunnit fundera lite. Och då har jag en glam i kroppen, så då kan de komma och hämta mig när som helst. Sen vill jag slå lite plattor och brottas och sådär. Men det är en trygghet att veta att arbetet är gjort, du var med hela kroppen. Nu är det liksom bara det roliga kvar. Så allting är i samma rutin varje gång. All right. Vad sa du på favoritmusik och låtar? Skulle jag sen valt någon genre, alltså jag lyssnar väldigt gärna på hiphop, ja. Och då är det lite gammalt God Redman, Method Man är roligt. Och sista tiden har jag lyssnat ganska mycket på Gangstar igen. Det var ett tag sedan. Åh jävlar, bra skit. Ja, det är helt fantastisk musik är det. Så att, Premier, jag har släppt hiphop en tag nu, men levererar Premier fortfarande eller? Förlåt, vad sa du? Jag har inte lyssnat på senare dagar, men jag håller Premier fortfarande på mycket eller? Jag vet inte, jag lyssnar bara på det gamla ändå. Så att jag har liksom snöat in i någon form av tidsepok där. Jag har blivit så gammal nu så jag håller mig till sån skit man kan. Ja, just det var bättre förr i alla fall. Ja, exakt. Vi hade en till där. Jo, om Ruben fortsätter att snacka om att du är som vanligt bra på och teknisk på marken. Men hur utmanar du dig när du är hemma på träningar och så då? Vilka kör du med och så vidare? Ja, alltså det där väljer jag ju. Jag kan välja folk lite utifrån egenskaper. Är någon stor och tung så kan jag ju, om vi bara tänker grapplingmässigt, jag lägger mig gärna underst och sätter mig i pissiga situationer liksom och jobbar därifrån. Är det någon som är lite lättare och kan lite sämre också, så då jobbar man det tekniska. Och jag tror att, och självklart är behov av bra sparring, och det får jag klubben också, men jag söker mig ofta till andra sammanhang också. Jag sticker iväg och tränar. Jag menar, förra året så var jag en sväng i Thailand, en sväng i USA. Och jag kan göra någon resa till Göteborg och någon till Köpenhamn lite då och då. Va? Så att jag söker ner sammanhang. Det tror jag är bra, oavsett hur mycket duktigt folk man har på klubben, så är det nyttigt
och kommer någon annanstans ibland, om inte annat så för att man sträcker lite extra på mig när man är den nya killen liksom. Ja. Då såsar man inte, då maskar man inte längre. All right. Simon och Arian, de har varit tyst där. Har du sugit på någon karamell? Ja, jag har en fråga i så fall. Mats, hur ska du tillbringa UFC Sweden-helgen? Hur ska du... Sitter du hemma i soffan och tittar på tvn, eller hur gör du? Ja, det förmodligen blir det så. Som jag nämnde här innan så var ju mest bitter när biljettsläppet kom. Så att när bitterheten hade lagt sig så hade möjligheten visslat förbi lite grann. Så att det blir nog en mysig tv-kväll tillsammans med tjejen. Kolla på lite ultravåld och käka chips eller någonting. Okej. Okay. En till fråga som en tittarfråga undrar och som jag också undrar. Hur är sparringen i Thailand och jämfört med USA och i Sverige? Och liksom, vad är större skillnaderna med träningen? Alltså, en stor skillnad i Thailand är att sparring verkar ju inte vara något sådär jättevanligt förekommande moment i deras träningar. Och det är klart, de går i match varje helg, thailändarna, så det behövs kanske inte. Men, och lite på turistgymmen och så bjuder de in till lite sparring och... Det är mycket så här lekfullt löst och det är mycket clinch-sparring och så här. Ser man sen till sparringen i USA så kan jag väl känna att den var väldigt styrd. Alltså att de, och det uppskattar att de parar ihop en liksom. Så man fick arbeta sig upp lite grann i hackordningen. Och sen så är det full rulle. Det är huvudskydd, tjocka handskar, vaselin överallt och bara smacka på. Riktigt, riktigt tufft. Och det är ju skönt. Och så sen så när det ska grapplas lite mer, ja, då kan du ta ner lite på slagstyrkan eftersom de har mindre handskar och så här, va. Men där smäller det på bra. Jag tycker Sverige, det är nog någonstans, det drar sig mer åt USA-hållet än vad det är åt Thailand, eftersom sparring inte förekommer så ofta där. Det jag kanske kan sakna lite i Sverige ibland, det är att det är lite så här, i alla fall i vardagen, lite happy-go-lucky. Ja, men nu kör vi ett par runder här också. Så kör den ena med den andra och den tredje med den fjärde. Så det fina med USA, det var att man blev matchad liksom. Då, man vet hur det sker, när man börjar bli trött så kanske man tar han den nya killen som har stått i hörnan och sett lite ensam ut. Och så får man vila 5 minuter och så tar man en tuff sen. Va? Så det skulle jag säga de stora skillnaderna. Om det blir något sammanhängande svar alls. Men jag försökte. Ja, jo. Jag snackade väldigt mycket om att den stora skillnaden i USA och Sverige är att the mental game i USA är att de aldrig ger sig. De bara kör på, och medan i Sverige så är det lite mer, man ger upp lite lättare kanske. Ja. Men det är ju bara att, alltså, det speglar ju hela deras land. Det är ju bara att titta på deras utrikespolitik liksom. En jänke ger aldrig upp, och vill de något så fortsätter de. Och de har ju ett oförtrutet självförtroende. Alltså de håller på. I början när man fick möta lite sämre killar liksom, man plattar till och tryckte ut, men de bara kom tillbaka ännu hårdare liksom, och sånt. Det imponerar ju på en alltså. Det gör det ju. Det kan man lära sig mycket av. Sen så saknar de kanske ett visst mått av ödmjukhet, men det verkar ju funka i det landet i alla fall. Absolut. Jag har en fråga angående, för du har ändå mött lite svenska fighters. Du har ju mött Magnus, och var så jag kom in på det. Vad tycker du om Sverige är lite så här känsligt att matcha svenska mot svenskar? Hur tycker du det? Tycker du att det är något negativt, eller tycker du att det är någonting bra då att man inte... matcha, i alla fall de allra största liksom. Till exempel du och Jycken skulle ju inte direkt bli matchade mot varandra nu, när ni båda är liksom på gång, eller vad ska jag säga. Nej, alltså det är väl lite både och egentligen. Alltså om man ser till hur det själv har gått för min del, så var vi ju en handfull mellanviktare från 4 år sedan liksom. Och då mötte vi varandra lite kors och tvärs, och så fick man ordning på vem som var, och så gick vi vidare till andra utmaningar. Så det är ju bra, och det är klart det kan ju hjälpa någon om man skulle mötas svenska mot svenska. Och jag kan ju förstå att folk tittar karriärmässigt att förlora mot en svensk som kanske ingen känner till, eller förlora mot något stort namn från andra sidan Atlanten. Det är kanske lite skillnad, men jag vet egentligen. Jag tycker tävling är tävling liksom, och personligen så drivs jag av utmaningarna. Alltså duktiga fighters, och sen om de är
svenskar eller ryssar eller engelsmän. Det, jag vet inte om det är så jättestor betydelse faktiskt. Mm. Vad vi har du några sista ord? Håller på att låta som ett mordhot. har du några sista tankar om framtiden innan vi släpper dig, Mats? Nej, egentligen inte. Alltså, nu är det, jag ligger bara i förberedelserna inför Schweiz och den här ryssen, men jag vet inte riktigt vad han heter. Och sen så efter det är det bara att satsa The Zone. Och, ja, det känns verkligen som jag har vind i ryggen och det är jätteskönt. Och det är alltid roligt med folk som uppmuntrar och uppskattar en för det. Så att, det är väl egentligen det enda om framtiden. Så den ser jävligt ljus ut. Du har ingen motståndare klar, va, till The Zone? Nej, det har jag faktiskt inte. Och jag har väl kanske inte varit så där jätteivrig heller. Vem blir det? Vad ska vi göra? Utan det kan vara skönt att lösa ryssen först nu. Och så kan man få höra det när man sitter på flyget på vägen hem istället för att man ska möta där kanske. Ja. Mats, du ska ha jättestort tack för att du ville vara med. Det har varit skitkul att få ha dig här. Tack ska ni ha, grabbar. Tack ska ni ha. Det var slut så. Och lycka till i framtiden och allt vad det innebär. Jajamän, jajamän. Tack ska ni ha. Hej då. Sköt om här. Hej. Så, ja, vi ska väl ta avrund.